Jo, det kommer gå alldeles strålande. Nu är det så här att jag tänkte in, jag hittar bilder, jag tycker bilder är jätteskönt, och så försöker jag kolla upp på Creative Commons hur man får göra när man får använda dem och sådär. Och så söker jag hela nätet, och det första jag gjorde i morse, för bildspel, det är en färskvara, de ska man göra direkt så fort man vaknar på morgonen. Man dricker kaffe och så gör man bildspel. Så, men fall om man ska stå och presentera inför så här många fantastiska människor, då får man liksom hålla rätt nivå. Och då hittar jag den här bergsgeten, och då tänkte jag så här, fan, det här blir en fantastisk metafor för läraryrket, tänkte jag. De kämpar varenda dag, och de får i regel höra att de behöver kämpa lite hårdare. Och om man lyssnar på lite frågor om hur mycket pengar vi tjänar, jag är också lärare, grundskollärare, mycket pengar vi tjänar, så motsvarar det ungefär vad de här stackars bergsjättarna kan skrapa av i form av alger och så från de här bergen. Och så tänkte jag, det är lite intressant att veta hur ofta ramlar de ner, för det har jag fått för mig att bergsjättar gör. Så gick jag ut på nätet och så tänkte jag, det kanske går att få reda på hur ofta de ramlar ner. Det går inte så jävla bra för bergsjättarna. De ramlar ner rätt ofta. Och tittar man på YouTube så får man nästan räkna med att barnen kommer att bli traumatiserade. Så jag fick blixtsnabbt försöka söka en annan metafor. Hur ska jag lyckas med det här? Titta inte på dem, för de är skitjobbiga. Och den här örnen där, den vågade jag inte ens klicka på. Och ni vet ju det här. Och sen också med bilder på olyckor. Man går tillbaka. Så att ni får välja själva. Bergsjätten. Jag jobbar i Sandvikens kommun. Det är en fantastisk kommun. Vi har politiker som har sagt att alla barnen ska ha varsin enhet. Alla lärare ska ha varsin enhet. Från att de är så här små, är 6-7 år gamla, till att de slutar gymnasiet. Det är liksom en grundförutsättning, en framtid och en verklighet som vi tror att de behöver vara i. Ja, så ny metafor då. Och vilken metafor kan passa bättre än det här? För det här tror vi är, det här är våra lärare. Och de som ni ser längst fram här, det är den viktigaste rollen nästan, eller inte viktigaste, men det är de som oftast kommer upp till kunskapskontoret med någonting häftigt som de har hittat i sin resa. De sliter som djur varje dag för att rädda barn. Det är inte svårare än så. Vi har rektorer som lär barn att cykla. Det har ni på era skolor också. Som tar med dem till badhuset och lär dem att simma. Och det gör ju de liksom samtidigt som de ska hålla på med pedagogiska revisioner och lokala arbetsplaner, kvalitetsarbetet, årscykel, individuella utvecklingsplaner, så lär de det här. De fixar det åt oss. Vi har early adopters här framme. Vi har pedagoger som älskar tekniken och som söker sig till vår kommun för att de vet att alla barn har varsin enhet. De är administratörer på sina datorer. De kan logga in över allting. Går någonting sönder så skickar man det i regel till IT. Eller så finns det någon på skolan som fixar det, som lagar det. I värsta fall då får man stoppa in en sladd och trycka på F12 och så installeras det om och sådär. De hittar massa roliga grejer på sin resa. De hittar det i gyttjan. Liksom. Det här är skithäftigt mycket. Och så släpar de upp det till mig och Rolf som sitter där bak, vinkar Rolf, han är jätteviktig, han har hand om Procapita, ni förstår hur viktiga de människorna är och kan liksom det här med Nilex och Excel och Access och sånt som är stort omöjligt för mig. Då kommer de med de här klumparna som i regel är lite tveksamma. De luktar konstigt, vi vet att man ska vara försiktig med dem och så kan det liksom vara strängar av spår som vi inte vill att barnen liksom ska sprida omkring sig. Tjänster som kanske är känsliga utifrån ett integritetsperspektiv eller PUL och men ni vet, tveksamma så, som Datainspektionen hjälper oss att hålla koll på. Men de har ett behov, de här pedagogerna. För de letar efter fler verktyg som kan rädda fler elever. Det räcker inte med att alla eleverna i vår kommun har tillgång till alternativa lärverktyg som talsyntes, som rättstavningsprogram, som ljudande tangentbord. Nu skriver sig till läsning är vi rätt duktiga på. Det räcker inte. De vill ha mer, för de vill nå fler elever. Framförallt de eleverna som har det riktigt tungt, som vi ibland glömmer bort. Och så slavar de på och så kommer de upp med den här klumpen till oss på kunskapskontoret och så ska vi ta ställning till om det här är något bra eller något dåligt. Då. Ni kan tänka er att det är rätt svårt. Och istället då kanske för att man bara direkt löser den utmaningen som de har, ja, så standardiserar man. För det är inte alltid, om jag gör ljudeffekten så märker jag att det gick ju bra som helst. Så vi standardiserar och det har vi gjort jättebra i Sandviken. Under ett antal år, först ett forskningsprojekt tillsammans med Högskolan Dalarna. Vi ville liksom beforska det vi gör så att vi vet att vi gör rätt. Aktionsbaserad forskning, forskare i klassrummet som verkligen försöker förstå vad händer med ledarskapet i klassrummet när man digitaliserar. Det var deras ingångsvärde. Sen har vi haft forskning på skrivelse till läsning och så har vi forskning på nätsmarthet och så har vi forskning på kvalitetstänk. Så att vi försöker liksom göra rätt. Skitsvårt och många tycker att gör ni verkligen rätt och så försöker man så. Men då standardiserar vi. Så vi satte upp ett löpband som funkar för alla. För att om man har de här early adopters, de som liksom
springer längst fram i gyttjan, så vänder de sig om rätt ofta så. Och undrar, vart är ni någonstans? Häng med nu. Och det ropar de till rektorer och de ropar det till oss på kunskapskontoret förstås. Och så ropar de det till sina kollegor. Och de kollegorna som sliter och slavar längst bak, det är inte så att de gör ett arbete med lägre kvalitet. De gör lite andra saker kanske. De kanske inte har haft chans att digitalisera sig ännu. För varenda lärare som vi har på våra skolor, de anstränger sig till sitt yttersta. Och om de inte gör det så är det en ledarskapsfråga. Så får man peka på en rektor så får de hjälpa till. Där. Hur som, standard körde vi. Idag har vi 6500 elevdatorer och så 1500 lärardatorer. De är precis likadana, det är en sån här Dell. Nu finns det 3 eller 4 olika generationer eftersom vi matar på varje år och fyller på i 1:an, 4:an, 7:an. För det verkar funka bäst och så på gymnasiet. Så de kan vara olika gamla, men det är standard. Alla får samma. Alla får samma innehåll i datorerna. Här är federationslösningar toppen naturligtvis, eller hur? Vi vet att om man loggar in single sign-on, kommer in i, vi har ju Advice. I Advice så har vi har ju NE och så har vi Liber och lite Glerup och lite allt möjligt sånt där. Inga storslagna lösningar till alla ännu, men vi har massa projekt som pågår. Glerup, vart är du någonstans? Glerup, vinka. Där. Jobbar ju mot en av våra fina skolor. Vi har fantastiska pedagoger, de som är längst fram i gyttjan liksom och gräver. Så har de kommit med Glerupsklumpen till oss. Nu vill vi göra någonting av det här. Samma med Liber. Och sen har vi Fridtjuv som sitter här framme. Vi vet inte om de är, vad de är för sorts klumpen nu. Men de ska snart få presentera sig. För det gör de på tisdag nästa vecka. Så ska ni få, tror jag det var, webbkonferens. Så ska ni få komma upp och visa, vad har ni att komma med? Bra. Glerup, det var ju lärarna som ropade. Vi behöver det här. Det här verkar skitbra. Kan ni hjälpa oss med det här? Ja, visst. Nu skötte de allting själv tillsammans med dig. För du tog någon sorts omväg förbi kunskapskontoret. Och så drog du igång ett pilotprojekt där ute. Och det var väl bra. För att det är så det måste funka också. Det är de som ska avgöra för oss vad de vill. De ska ju berätta för oss vad de vill ha. Eller hur? Och det blir skitjobbigt. För då har vi standardlösningen. Så alla ska upp på löpandet. 9 km i timmen. Det är inte så roligt. Sätt en bildskärm längst fram så du kan titta på Netflix. Det är ungefär den variationen som vi har vågat ge folk. Men nu har vi förutsättningarna på plats. Förra året så fick sista skolan, så nu har vi en till alla. Och nu är det bara att se till att den här processen håller igång och hålls levande. Och det tror vi att vi kommer fixa rätt så bra. Ja, vi har ett fint nuläge. Vi har en standardlösning till alla. Vi har federerade lösningar. Vi Office 365 står och liksom så här skimrar nu. Inte själver som några av er liksom antydde att det där blir svårt. För vi är liksom igång. Vi har single sign-on på Office 365. Det kommer bli skitbra. Men Borlänge, vart är ni någonstans? Där är Borlänge. De gör någonting fantastiskt. För de sa så här på ett möte som jag var på. Ja, men vi tänker ju teckna avtal med alla som vi kan teckna avtal med. För det är väl allra bästa. Är inte det rätt fint? Är det fortfarande sant? Det lika ut med någonting som är hemligt? Nej. Ja, bra. Teckna avtal med alla. Så att pedagogerna, de som ni kommer ihåg, de som är i gyttjan. Om de vill ha ett visst verksamhet, nu pratar jag för Borlänge, inte policy hos oss, va? Men det låter ju fantastiskt, de får lite diplomatiskt. Tänk om det kunde vara så att de verktygen som de vill använda, så, ja men visst, varsågod. Så här säkert kan vi göra, här är ni med klumpen, vi har skurit av de delarna som, ni, liksom, som rinner och läcker och luktar, bort med dem, kör på. Ja. Vart är vi? Ja, just det. Vart är vi idag då? Vi är här, det här är Högbo, har ni varit där någon gång? Det är ungefär det här vi tycker att skolfederation borde vara. Alla kan inte stå på löpandet, det passar inte. Det kommer att vara fel tempo. Men vi vill se till att vårt jobb på kunskapskontoret, det är att se till att kratta banan, dra upp spåren, så att du kan välja utifrån den nivå där du är. Där ska vi vara. Om du behöver springa 2,5 km, bra, gör det. Det finns skidstadion, det finns vallarbod. Och sen här borta är skylten till mountainbikebanan. För det har inte jag med att göra på kunskapskontoret. Hur du vill röra på din kropp för att du ska må bra. Hur du vill arbeta pedagogiskt för att dina barn liksom ska lyckas. Det är inte mitt jobb. Mitt jobb däremot, och Rolfs då, det är att ta det här pilotprojektet som växte fram vid Sjömundan. Eller inte Sjömundan, för du ringde och frågade tror jag kanske. Möta Fridtjuv. Vilka mer har vi i rummet? Har vi någon från NE kanske? Ja, bra. Möta dem och så försöka pussla ihop det. För det är inte så lätt. Men det ska vara lätt för pedagogen. Det är där nyckeln är. Det ska vara svårt för mig och Rolf och alla oss som jobbar i det här rummet. Visst, vi ska ta de här fighterna. Men skolfederation gör det enkelt. Så vart ska vi ta vägen då? Jo, vi ska se till att vi kan dra riktigt schyssta spår. Vi ska se till att pedagogerna kan jobba för att rädda fler barn. För att de ska kunna lösa fler uppgifter. Och att deras liksom, administration ska bli så liten som möjligt. Bort med alla inloggningar och sådär. Och vad behöver vi då då? Jo, vi behöver jobba med några viktiga bitar. Vi behöver jobba med tillgång. Så,
tillgång, superviktigt. Det måste kunna finnas hela tiden. De måste ju komma åt de här resurserna som vi köper och betalar dyra pengar på. De måste förstå att de finns där. Det måste vara tillgängligt 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan på alla plattformar, plattformsoberoende och sådär. Och så måste vi kämpa stenhårt för tilliten. För där har vi en utmaning. Nu jobbar vi i molntjänster och än så länge verkar det funka rätt så bra. Men jag tror att det var en annan organisation som sysslar med lag och ordning som hade någon hemlig Facebookgrupp. Har ni hört talas om dem? Det hade ni inte. Nej, det var väl tur för de är ju hemliga. Men de skrev visst saker i den här hemliga Facebookgruppen som läckte ut. Och det är en katastrof. Därför måste vi jobba med tillit. Så vi behöver alltså tillgång, tillgänglighet på alla plattformar och så tillit. Vi måste vara säkra på att de här klumparna som vi lagar om, som vi fixar till, att de faktiskt smakar bra när de kommer ut till våra användare, till våra vårdnadshavare och till våra föräldrar. Och kan man då ta hjälp av Skolfederationen som ringer till mig och så frågar de, eller du ringde inte till mig, Fridtjuv ringde till mig. Fridtjuv, hör ni namnet? Bara där förstår man liksom den stressade strategen och så ringer Fridtjuv. Hej, det är Fridtjuv! Ja, det vet jag väl. Vad vill du? Jo, så ringer de och så kan jag direkt säga, för vi har nämligen en läromedelsstrategi. Så. Och det tror jag sa förra gången. Läromedel ska vara molnbaserat, plattformsoberoende och knutet till Skolfederation. Så. Och så sa jag det till dig. Och nu hade jag, smsade jag dig att jag skulle ställa den frågan så du hade en chans att svara. Och jag vet inte, vad hände sen när jag ställde, är ni med i Skolfederation? Vad gjorde du då? Direkt efter vårt samtal så gick jag ut till Anders och Susanne, teamet här. Direkt efter samtalet? Ja. Jag har bara 30 sekunder på mig. Säkert. Ja. I alla fall, gick jag direkt ut till mitt team och kollade upp det här och vi insåg omedelbart att det här är ju faktiskt någonting som är framtiden, att vi måste underlätta för pedagogerna och samarbeta på olika sätt och vis och kunna anpassa inför, ja, för att som du säger här, att det gör det lätt för olika typer av undervisning och som Tony sa förut att man måste kunna möta kraven som alla användare har. Som jag kände det så ställde jag en hund utanför Hades. Liksom. Sådär. Kom in här om du vågar. Tre huvuden. Känner ni igen det, va? Molnbaserat, plattformsoberoende och Skolfederation. Då har vi en liten tröskel och då kan man ganska snart ha en relation till det. Så att Skolfederationen för oss, vi kommer att fortsätta. Vi kommer att ansluta fler tjänster. Ni kommer att underlätta för våra pilotprojekt att faktiskt bli verkstad. Men det viktiga här nu är faktiskt att låta lärarna utifrån deras verksamhet och de målen som de sätter hitta verktyg som passar dem. Och sen så på vår nivå så jobbar vi stenhårt för att det liksom ska funka. Det är Sandviken. Och vi behöver lärare, så har ni någon över så bara skicka dem till Sandviken så tar vi emot dem. Frågor? Nej? Tack så mycket.